träffat, samtalat och intervjuat gammalt folk och lagt på minnet sägner och sanningar från en tid som inte längre är. Och allt detta har han sedan berättat vidare i radioprogram och tv-program, böcker och föreläsningar. Ja, allt till yngre personer för att det ska bevaras på något vis. Men nu ska Sixten Västgöta-Bengtsson berätta en historia som han kanske inte hört så många gånger. Det är historien om honom själv. Varje vecka ett bra tag framöver får ni möta honom vid den här tiden. Håll till godo, här är han, Västgöta-Bengtsson, som han själv minns det. Jag och vänner är lite varstäs bört i böjda. Då börjar jag också hälsa er alla välkomna. Välkomna till att vara med mig i tid och rum och vandra ut i böjda. Och vi ska uppleva mycket, det tror jag nästan jag kan lova ifrån början. Då gammalt och nytt kommer att brytas mot vartannat. Då gamla seder och bruk gick i graven och en ny tid kunde skönjas vid horisonten. Just i denna brytningstid anlände jag själv till denna jorda. Men jag tyckte inte det var roligt. Jag grät när jag kom. Fast jag var billig när jag kom. På min fars tid på 70-talet, då var det en särskild utgiftspost upptagen på skattsedel till jordemodern, till barnmorska. 9 öre riksmynt kostade det att anlända hit till jorda på den tiden. Den avgiften har de tagit bort, skatten eller vad vi ska kalla den. Mänskligheten har tydligen börjat få det bättre. Men för all del, vi har ju fått nya skatter så det har jämnat ut sig. Så det är så. Ja, hörni, jag tror att jag ska börja riktigt ifrån början så att vi får ett fast årtal att hålla oss till. Och liksom utgå ifrån. Och på så vis kan placera in händelserna och ögonblicksbilderna i ett större sammanhang. Men det årtalet, det vill jag liksom linda in, svepa in i några kända ord som skrevs ned en gång redan på 1600-talet av en stor svensk man som var sin konung särdeles huld och trogen. Han är mest känd för att han ska ha dragit upp de stora linjerna för det så kallade tåget över Bält. Jag tänker alltså på Erik Dahlberg som i sin berömda dagbok skrev några ord som jag nu vill låna. Så här börjar han sin dagbok nämligen. Anno 1625, den 10 oktobris, är jag födder till den usle och eländige världen ute i Stockholms stad av ärlige och kristelige föräldrar. Så här vill jag i så fall börja min dagbok. Onsdagen den 12 augusti 1908, då solen stod som högst på himlavalvet, då är jag, Sixten Victor William Bengtsson, födder till den usle och eländige världen på Östermalm i Skövde. Där föddes jag alltså utav ärliga och kristliga föräldrar. Som ni hörde så har jag alltså 3 förnamn. Det där var en mycket gammal sed. Den enkle bonden, han skulle även härvidlag efterlikna de höga och de fina. Som han alltid hade för sed att göra, och de hade många namn. Så även bondens barn skulle ha minst 3 namn. Det var sällan någon som hade mindre än 3. Victor fick jag heta efter min far. Men William, det var någonting särskilt med det. Min mor hade vid den här tiden, nämligen när det begav sig, så hade hon hört en predikant som hade talat så vackert, och han hade krulligt hår. Han var krullhårter, alltså. Och min mor, hon tyckte att sådana skulle jag bli med.
Fast det blir ju dåligt med det. Predikanten bar det underliga namnet Viljan. Och det namnet förälskade sig min mor i. Så det skulle jag också heta. Så när den gamle prästen vid dopet frågade vad det lilla gossebarnet skulle heta, så svarar mor med glädje i rösten: han ska heta Viljan. Men prästen var gammal och hörde dåligt, som väl var, höll jag på att säga. Så han skrev in i kyrkeboka William, och det var ju precis inget Växjös namn, som jag sen haft att släpa mig i alla dessa år. Till inga nytta. En annan sak i det här sammanhanget som kan vara intressant nog att nämna var och är att jag skulle döpas så snart som möjligt efter födseln. Ja, varför då? Jo, ser ni, detta levde kvar allt fortfarande. Ingen ville väl säga det högt, men trosföreställningen levde kvar sedan uråldrig tid. Den ärvdes från generation till generation, att en barnunge skulle döpas så snart som möjligt. Hellre så kunde trollerna komma och ta den nyfödde och lägga dit en utav sina egna bremunte svansunga istället. Ja, en bortbutinge kallas det. Så förklarar man barn som inte var som andra. Så kom de till, enligt en folktro som levt långt fram i tiden. Jag vet att jag var ett efterlängtat barn. Särskilt väntade min bror på mig. Han var 4 år äldre. Han skulle nu få en lekkamrat. Med stort intresse följde han händelsernas gång. Och när det hela var klart så tog barnmorskan det lilla gallskrikande knutet i sina händer och bar fram gaphalsen till brodern med orden: ser du, nu har han kommit. Här får du din lekkamrat. Varvid min bror med storögd förvåning avgav det första omdömet om mig. Ett omdöme som fälls om mig många gånger sedan dess: hörs, var han sonner. Egentligen kanske jag nog skulle ha börjat ändå längre tillbaka i tiden. Jag kunde till exempel ha börjat med det här. Jaha du, nu ska jag sätta dig på det hala må hända och fråga dig: vad är detta jag har plockat med mig? Vad är detta för något? Ja, ett vackert handskrivet ark med 2 stycken träsigill i botten. Jaha, ja. Ark sa du. Ark, vad menar du med ark? Ta ett ska du känna. Det är inte papper. Det är pergament. Det är pergament, ja. Det är pergament. Det är 2 träsigill. Det är alltså med andra ord, det är ett fastebrev som det kallas. Min förfader här nu på 1600-talet, här står att han heter Lars Larsson. Han köper gården den 3 augusti. Den lilla gården som finns där uppe och har gått i arv i släkten då i 8 generationer. Han köper den 3 augusti 1674 för 100 riksdaler, somt i specie och en del i kronor. Och sen står det här då att den här summan, den skulle ju betalas ordentligt, men när min förfader skulle betala den så hade han inte pengar till det. Det fattas 17 riksdaler fört. Så när den läser om förfäder, då läser den om sig själv. Hur många gånger har det inte fattats just 17 riksdaler för mig med, men det har ranglat och gått ändå. Men det var en hygglig herr som han köpte gården utav, för han eftergav 6, står det. Och de resterande 11, de skulle betalas på nästa hovamarken. Ja, det är alltså som du förstår redobogna bönder. Så långt jag känner dem tillbaka. De har bott på samma gård. Och jag har följt dem, jag tror nästan jag kan säga att de har bott där ändå längre. Det var nämligen så här att man kan följa en släkt till 1600-talet, så kan man nästan vara övertygad om att så långt
bort i tiden. Man kan tro att människor har bott där, så har det varit utav samma släkt som har bott på gården. Och min gamle farfar, som var en mycket intressant man, han talade väl om för mig och knappast någon annan att han skulle gräva en källare en gång. Och när han kom ner någon halvmeter, då kom han ner på någon grav. Och han var så klokor, eller vad jag ska säga, så han tänkte, nej, det talar inte jag om, för då kommer de lärde hit och gräver upp hela gården för mig. Så den ligger där allt fortfarande. Kan hända förfäder sin stenåldern. Söder om staden Lidköping, kan jag säga. Och där har precis de här namnen funnits. Friggeråker, Lovene, Salvi, Slöta, Synnerål. Varför flyttar man dem? Och varför var det folkvandringar? Jo, det var maten. Det var drivfjärden. Det var slut på maten. Nu skedde det alltså en stor och märklig folkförflyttning någon gång i slutet på 900-talet. Ifrån Hassle. Man har svårt att tänka sig hur det där gick till. Men de drog iväg söderut och det var ingenstans det passade. De for över de stora vattnen och de for ner till över Belgien och nu Sydtyskland. De kommer in i Schweiz. Och de vandrar in i dalarna mellan alptopparna i Schweiz. Hasslidalen finns ju där nere. Och man skulle ju kunna tro att detta var en omöjlighet. Men nu fanns det på 1850-talet en präst som hette Holmberg. Vi ska se här, han hette Axel Emanuel Holmberg. Och han var övertygad om att den här utflyttningen hade skett. Och så skrev han upp vad han såg och hörde. Och det här, den här boken, som är faktiskt mycket sällsynt, den är skriven 1851. Och här har han räknat upp en hel del ord som han vill mena på att de fanns lika så väl hemma i Hassle och i Västergötland. Men han har bland annat också två fina tavlor. Han skriver att töserna där nere, det är ju akkurat som töserna hemma i Hassle. Rosen kindade och med djupblå ögon. Och deras dräkt, du ser här, livstycket skriver han om precis som hemma hos vårat. Och snibben som de hade på huvudet och kjortel och förkläde och allt. Det är precis sina västgöta tös som du ser. Och sen hade han en tavla till här, och då har han den över en by där nere. Och där skildrar han alltså hur husen är knuttimrade, precis som hemma i Hassle. Och här ser du hur taken är lagda, precis som man gjorde här. Alltså den här prästen, han var övertygad om den här utvandringen. Nu ska jag säga så här, många lärda har trott på den. Och många har lärda har inte trott på den. Jag tror på min gamle gudfruktig och snälle morfar. Och sen får de andra säga vad de vill. Och sen nämna morfar också, det var det här. Han hade en broder som hette August. Och den brodern, han hade kommit till jorden lite missbildad. Han hade fått fel på sina hälsenor, de hade blivit för korta. Så redan som liten pojk så fick den här unge mannen, han fick börja att gå på kryckor, använda sig av kryckor. Och det var ju besvärligt och ledsamt för honom och ledsamt för föräldrarna. Och de sökte, doktorer, det var ju för dyrt, men kloka gubbar och gummor hit och dit. Vi har ju haft många sådana här i Västergötland. Och de mixade alla på läkelseblå och allt möjligt sånt där. Men det var ingenting som hjälpte, utan pojkastockaren, han hade det där besväret. Och så fick de då höra talas om en märklig man i grannlandskapet i Värmland. Han hette Fredrik August Boltzius. Det befanns att han fick utav vår herre
Ja, det måste det väl ha varit en konst att kunna göra sina medmänniskor helbrejda. Han blev mer och mer känd, så rätt vad det var så gick han under titel doktorn, doktor Bolsius. Och där kom faktiskt under årens lopp tusentals människor dit. Och han botade allihop på sitt sätt. Han kunde alltså bota de här västgötska sjukdomar som vi har känt till. Och ända fram till våra dagar har jag träffat sådana som har varit besvärade utav tröt och nöpet och älvablästen och mjölkmassel och bällsrevet. Och alla sådana där, de sökte sig till doktor Bolsius. Och till denna märkliga man kom det alltså folk, som jag sa, från alla håll och kant. Och hans namn och hans rykte gick vidare omkring, så en dag så var det känt på det kungliga slottet. Så han blev kallad till drottning Sofia och fick, vad hon hade för sjukdom vet jag inte, men hon fäste sig vid den märkliga man. Särskilt var det en grevinna von Schwerin. Hon blev återställd enligt berättelsen, det har skrivits en del om detta. Hon hade haft en ögonsjukdom som sades vara obotlig. I 35 år hade hon gått med den här. Hon kom till Bolsius och si undret inträffade att Bolsius och vår herre gjorde henne bra. Ja, det får vara hur det vill med detta nu. Min morfar alltså, han tog med sig brodern och åkte iväg. Ja, vad blir det, 15 mil efter en gammal häst. Och kommer till den här lilla stövan. Klockan 8 precis öppnades dörren och ut kom doktorn. Och man bockade och man neg. Och doktorn tog till orda och han började inte utan vidare att han skulle göra dem friska. Det kunde han inte, utan han började med en andaktsstund. Och bland annat så kom morfar ihåg att han började med att säga det här orden då på värmländske. I vill att undrasa kommer först och sen tror i. Men det är tvärtom. Trovasa kommer först, sen kommer undra. Och han bad så som du aldrig har bett, tror jag. Svetten rann utav en. Och då hade han gjort i ordning nästan som nästukar. Och det torkade han ur ansiktet. Och det rann ner, det var svettedukar. Och han var lite affärsman, för det sålde han för 20 styck. Och morfar köpte en. Jag minns jag frågade morfar så vart den där svetterduken hade tagit vägen, men han kunde inte svara på det. Men i alla fall så, vad som än skedde, så August blev bra. Han var där, de fick bo där i någon stuga i en vecka. Och han kunde gå, han la undan sina kryckor och han kunde gå. Och så du, det här ska du inte säga att det tror inte du på, för att jag vet inte vad du tror, för morfar har sagt det. Han har bedyrat det här. August gick utan kryckor. Han kunde åka hem. Men då innan han åkte så säger August att han vill nog bra gärna ha med sig kryckorna. Han behövde inte använda dem, men han kunde i alla fall för säkerhets skull ha dem med sig. Och det fick han. Och när han kom hem så gick han ett par dagar. Men sen så för säkerhets skull så tog han med sig då när han skulle gå någonting. Och sen så var det likadant igen. Nu ska jag koppla in vad jag vet om detta. När jag gick på seminariet i Karlstad, som jag ska berätta om sen, så hade vi en studiedag på det då nya underbara konstmuseet. Med professor Helge Kjellin som chef, pappan till Alf, skådespelaren, vet du, som spelar i den här filmen Hits. Mm. Och då öppnades en skrubb där
Ja, vad ska jag säga? Jag tror inte att jag överdriver om jag säger att det var åtminstone 200-300 kryckor som stod där och maggördlar och sådana där grejer och som sjuka människor hade lämnat då när undersökningen var klar och de kunde åka hem ifrån doktor Bolsius. Men det var ju en märklig man. Gustav Fröding var där hos honom en gång till och med. Och han sa så här att Bolsius själv föreföll att vara en ärlig man som tror på sin sak. Han är uppriktig och välmenande, men något enfaldig. Det var Frödings omdöme. Men Bolsius var redig, han var poet, han skrev vacker poesi. Jag kan en dikt utan, eller en vers. Ska du dra den? Jag ska få göra. Och inte är jag babetist, och inte är jag metodist, och inte är jag separatist, och inte är jag schartaual, och inte är jag lutrial, och inte är jag adventist. Nej, jag är fri, fri, fri evangelist. Det var det vackert. Alltså, jag kommer så pass långt fram så far och mor hade funnit sig upp till detta och trivdes med varandra. Och när de skulle gifta sig så hörde det Växjös sed till att då skulle bruden slakta bröllopskalven. Och min mor, hon var som jag själv är en känslomänniska, och hon sa aldrig, jag har gjort det aldrig. Kalven med de vackra öga som jag har fostrat upp själv och han har slickat mig och tackar för mjölk han har fått. Jag gjort inte om gamla mormor stava sa, vad sa det bli åt? Vad sa han med dig till om du inte kan slakta en kalv? De gifte sig och det var ju bra det, därför sitter jag här idag bland annat. De drog iväg till Skövde-trakterna, till Öm kom de. Där fick de ett tag i ett gammalt garveri och där byggde min far om till ett mejeri. Och där föddes min bror och den ska jag koppla in i sammanhanget här nu strax ska du få höra. De blir inte gamla nere i Öm, utan de flyttar snart in till stan. Och där öppnade de en liten affär på Östermalm. Där hade många år tidigare en man syns på Stora Sandgärdet som är fälterna där Pentas första hus är byggda öster om järnvägen. Där hade en man gått och sparkat i gruset. Det var år 1868 och så hade han mumlat orden gång på gång, här ska den ligga. Ja, vad då? Vem var han och vad skulle ligga där? Jo du, det var herr ingenjören John G. Grönvall. Och där skulle hans företaget John G. Grönvall och kompani byggas. Sedermera Skördemekaniska verkstad, sedermera Pentaverken, sedermera Volvoverken och idag som bekant Skövde komponenter. Och kan du tänka dig att han började så försiktigt så att man gjorde små saker. Man gjorde till exempel göt, man kunde gjutkonsten, man göt våffeljärn. Johns veka hjärta. Göt man, så, som det här heter. Och så hade man en man som for ut på marknader och hade stånd, precis som när marken här nu, så har de stånd. Och där står alltså Skövde komponenters föregångare och har ett sånt stånd och säljer sådana här småsaker i. Och där flyttade in folk ifrån bygderna här. Och det var ju därför att det var ju fast och säker lön. Du ska tänka dig, de var ju fast anställda, de fick 10 i timmen. Och de arbetade 11 timmar om dagen, det blir 1:10 om dagen. Oj, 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 oj. Ja, och det här är nu som bosatte sig här ut på Gjutaregärdet. Vår Herre såg med välbehav till dem, för de välsignades med många barn. Och du förstår
hur det var då att förfara mor och bli handlare här och livnära sig på sina varor. Det var ju en fattigdomens tid som knappast går att erinra om. Men de var duktiga, de här penta gubbar. De gav sig inte. Vid sidan om så hittade de på att de spikade ihop ett litet kyffer, det hade de nästan allihop. Och där höll de sig med egen gris. Och särskilt då vid jultiden så fick de ju nytta av den där. Än idag, så det är ju ganska egenom, så hör jag inte de glada utan de vilda skriken när julgrisen slaktades. Det var jul över Östermalm då. Det var synd att grisen, men det var jul i alla fall. Det låg högtid över bygden. Den är en som det faktiskt var på den tiden också förnämsta av högtiden. Östermalm, nu ska du höra, var lyckligt nog att hålla sig med en egen slaktare. Han kallades för Andersson i källaren. Jag tror aldrig i mitt liv jag har träffat en vänligare människa än Andersson i källaren. Han talade någon sorts uppländsk tungomål och liksom sjöng fram orden. Men när han fick tag ut i slaktekniven och så slipade den mot en rund järntin, då var han inte Andersson i källaren längre. Då hade han något modiskt i blicken. Då blev han slaktare. Han hade förresten hittat på en egen slaktmetod. Han behövde inte bedöva offren, grisastakarna, utan han stack dem direkt. Vet du varför? Jo, blon blev bättre då. Den rann av grisen och fläsket blev mycket godare. Jag har faktiskt tänkt på det där när jag i tvn har sett de här små ulltussarna, sälarna, som är så innerligt fina, och hur vi har varit häpnat och ondgjort oss över hur de har bedövats och klubbats. Men kära hjärtas vänner, det var ju inget emot när Andersson i källaren stack julgräsen på Östermalm. Jag har spelat in många gamla slaktare. Och det är lite äldre i tiden när jag nu talar om hur det då gick till. Man börjar tidigt, fyra tiden ibland. Ja, i vilket fall som helst så skulle man vara upp med solen när det var slakterdag. Och när den kom då skulle skålvattnet vara varmt. Och det kände slaktaren då med armböjen. Och så innan han då började så, och tog vis, så var det de här gamla riterna som skulle hållas ordentligt. Till det första så skulle slaktaren ha slaktesupen. Och sedan skulle han ha stickesupen. Och så skulle han ha skålesupen. Och så pengesupen. Och det uppskäres supen med förresten. Men nu ska du höra, så gick det inte till nu när Andersson i källaren kom hem och skulle slakta en gris. Jag var ju inte med på den där tiden, utan jag skulle tro att det är samma årtal som jag föddes. Min bror var ungefär 4 år. Då bjöds slaktaren på kaffe och duppe, och så pratade de. Och min bror då, han var en sån där faktiskt pigg och trevlig krabat, kan jag gott säga. Han gjorde sig bekant med alla. Och slaktaren fäste sig en hel del vid pojken. Så de kom bra överens. Men nu var det så att min bror hade också ett lyte. Han stammade. Han stammade så till den grad att när han blev så där häftig och skulle tala om någonting skyndsamt och så där, då fick han inte fram ett ljud. Och det där lade slaktaren märke till. Och han som sagt tyckte om pojken så att han led med honom
genom den där stamningen. Så han viskade till mina föräldrar då att det var väldigt vad pojken stammar. Ja, och vi är så ledsna för det. Vi har varit hos Skara, frua i Skara. Vi har varit hos alla möjliga kloka gubbar och gömmer. Ingenting hjälper. Han har fått mediciner, det kvittar, ingenting hjälper. Vi vet inte vad vi ska göra. Vill ni att jag ska hjälpa er med ett, säger flakten. Ja, kära barn. Oj, oj, oj. Det vore väl det underbaraste som finns. Men får jag göra det på mitt vis då? Ja, han får göra precis vad han vill. Bara pojken blev bra. Då säger vi det, sa han. Så reser de sig för kaffebordet och så går de ut och nu ska det hela börja. Och då säger slaktaren att du ska få vara med, sa han. Du är en sån duktig pojk så du kan gärna få vara med. Men du får inte vara med här nu först på, utan då kan du väl hålla dig bort igen och så. Men sen så vinkar jag fram dig när du får komma. Det var lika med då att pojken skulle inte få vara med när, i det hemska ögonblicket när grisen stacks. Och så blev det stil och snara om trynet och så ledde de fram grisen till en medbörten. Och där stacks han och min mor kom och vispade upp blon. Den måste ju vispas, annars så koagulerar den ju. Och allt gick precis som det skulle. Och så skullades den. Och så ett par starka karrar satte då en spjäla emellan senorna på bakbenen. Och så hängde det upp. Och allting. Och så skars det här upp och det togs emot och lades ner på ett baktråg. Vet du vad det kallades förresten? Nej. Svinaränta. Svinaränta. En av svinaränta. Du ska tro att en husmor förr i världen, en bondtös som skulle gifta sig och kunde ta rea på en svinaränta och göra kurv och alltihopa det där. Nu var det klart. Nu var svinaränta bortskuren och lagd på ett bakbordet. Och då säger slaktaren, nu kan du stå här igen till mig, ska du se. Ska du se, ser du? Nu hänger han ju upp och ner på så du ser, han har ju huvudet ner. Men nu har han, lungorna sitter kvar där nere. Ser du det? Så böj dig fram, ska du se. Ja, nu ska jag ta bort den ena lungan där. Men du ser det bra där du står nu. Ja, då gör jag det. Nu skär jag av den vänstra och så tar jag upp den och så klack slår slaktan lunga i ansiktet på pojken så blod skvätte. Han bleknade, han svimmade å, han blev käppastjäler och trillade baklänges i smörja där. Och mina föräldrar som inte visste om någonting om detta, de kommer ringande. Men vad gör Anders? Vad tar han sig till? Ja, säger slaktan på sitt lugna sätt. Det gick bra det där, sa han. Jag tror att vi klarade det precis. Jag tror vi ska tätta av honom lite och så kan vi väl bära in honom. Så får vi se fortsättningen här nu. Ja, så gjorde de. De bar in honom. Om en stund så vaknade han upp och det första han fick se så var det slaktan. Då började han att gråta. Men nu var han inte slaktare längre utan nu var han Andersson i källaren. Han gick fram och klappade honom och sa, du är en duktig pojke. Du är en duktig pojke och vad jag tycker om dig. Och antingen du mig tror nu eller inte, det får du göra som du vill. Så icke ett ord stammade pojken på efter denna vårdliga händelse. Aldrig någonsin. I tiden var brytningstid som jag fick växa upp ett i. Det tog ett folk, förstår du, det finns ju inte nu. Vi är ju lika allihopa, nu är det ju inget roligt på jorden.
Alla är skurna efter samma mått. Vad säger du om till exempel, jag minns ju den här mannen mycket väl, som visade sig på Östermalm, som var, hela gubben var dränkt i kära. Byxor och rock och hatt och huvudet och alltihop dränkt i kära. Det blev ju fullt med barn omkring honom. Och äldre folk också undrar vad han var för en, varifrån han kom och varför han gick så där. Jo, och så håret och skägget var ihopväxt, han hade klippt ett hål för vardera ögat och så ett för mun. Någon som frågade, har ingen mun? För det syntes ju inte. Jo, sa han, den är här. Och så lyfte han på skäggträslet och det visade sig vara ett ginnungagap. Och men han ändå hade det öppet, så sa han, är det nöken som har några håla brödbeta i kunde ge mig? Ja, var det en tant som har det, har vi, men det orkar inte äta, jag har inga tänder. Och jo då, det äter jag, jag har en hövel i knutet. Han hade ett knute som han bar på en björkerot, ungefär som sagans Herkules kom han. Och nu talade han till allt folket. Ni kanske undrar varför jag har kära på kläder överallt. Jo, jag har fått en uppenbarelse från vår Herre att domens dag närmar sig. Och då får han så gränslös med att göra den dagen så han hinner inte undersöka och pröva alla. Utan han kommer att känna igen de goda med de goda och dela upp dem på lukta. Och jag minns att jag var så ängslig för det när jag var liten. Jag frågade min mamma många gånger om jag luktade som jag skulle, och hon försäkrade att jag hade den rätta lukta. Men sådana individer, förstår du, det finns inte nu. Utan det var ju den här särpräglade fattigdomens tid som hade gjort dem sådana här. Eller vad säger du om Kurt Gustav? Han existerade på att, ja, endast vår Herre i himmelen vet hur sådana gubbar kunde klara sig. Han slickar ju nästan vildhåningen av stenarna som Johannes Döparen, ungefär i den stilen. Och bär och sånt gick det på sommaren. Och då klädde han åsäck naken och så kröp han ner i en skogskärn där det fanns blodiglar. Och så lån där denna skrangliga, magra, kroppastockade låg han naken i den där skogskärnen och väntade. Igla kom simmande på kroppastockaren och skulle försöka hitta någon dropp blod på det här vangleverket. Och sen när han hade fått nog många, då kröp han upp och så samlade han och så de här inga iglar i en böttlinge. Och så gick han omkring i stövra och sålde dem för 12 skilling stycket. De nyckade till, ja, till tandverk, ja, just det. Det var tandverk förr väl. Ofyllbart. Så. Ja, det är Tutterion. Han försörjde sig på ett konstigt yrke. Han gjorde näverlurar. Och det var 4-5 meter långa. Och tog näver, björknäver då. Och rulla ihop så att det blev en lur utav det. Och sen kunde han faktiskt spela sköna melodier fast de alla var likadana. De lät och det gick han omkring och förnöjde folket med. Men det värsta var att han gick ju hem till prosten Warholm. Han som har skrivit sådana förnämma saker om Västergötland. Och då gick han tidigt på morgonen. Och så stod han utanför hans fönster och blåste tut, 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 tut. Och prosten han tyckte det var mindre skönt. Det skulle varit en syn för gudar och sett. Han hade en nattmössa på sig, sades det, och nattskjorta och käppen i näven. Och la iväg ut och körde undan sin församlingsbo. Men dagen efter så var Tutterion tillbaka. Och prosten fick inte undan honom, och då hittade han på ett sätt att få delen, och det var att han köpte lurnuton för denna krona. Men det var inte bra, för veckan efter hade Tutterion gjort en ny lur. Och de där lurarna
Det är fynd idag. Det är sällsamma ting. Jag har suttit ibland och tänkt. Det kan vara intressant för er alla som hör detta att sätta ner och fundera på. Vad är det tidigaste minnet du har här i livet? Hur gammal var du? Vad var du med om då? Ja, jag har kommit fram till att det allra tidigaste barnaminnet jag har, det var då när mina föräldrar bodde ute i Öm. Och där var det ett julkalas. Så västgöten han kunde svälta året runt. Det gick hur bra som helst att leva på mycket underlig föda. Men blir det julkalas, blir det kalas utåt, då ska du se att maken har väl aldrig beskådat så mycket bullar man upp. Jag var så liten så jag fick omhändertagas och följa med på det kalaset. Och jag har ett minne av än idag. De breda golvtiljorna, de breda spikhuvudena och så stod all folket samlat nu kring det julbordet. Och som alla står där, då hörs en röst. Då är det en farbror som sjunger matbönerna. Det hade jag aldrig hört förut. Vi läste matbönerna hemma, men han sjöng Gud med en nödtorftig spis. Du har styrke här i livet. Låt oss njuta vad du givit måttligt och ditt namn till pris. Den här gamle farbrorn, förstår du, han var ju faktiskt 100 år. Det här är då alltså 1910. Vart kommer vi? Ja, vi kommer just där vid övergången när Karl den 13, just den 4 Adolfs tid. Det är ju fantastiskt att man har varit med om någonting sådant. Hörde jag nämnde här att det var ett julkalas. Jag måste tala om ett julkalas till. Då var jag någon 4 år. Och då var mina föräldrar bjudna ut till Öm också på ett julkalas. Och det var ett riktigt kalas. Det var som jag sa att växjuten kunde svälta året runt. Men var det kalas då bjöd han till. Det var så fint kalas. Så kan du tänka dig att de bjöd på någonting som hette. Ska se om jag kommer ihåg det. Jo. Vindruvor. Jag vet inte riktigt. Jag glömde att fråga hur det gick till. Om det var allmän tilldelning. Det var det nog för Kara. De hade väl tagit för mig annars kanske. Det var nog 2 per man ungefär. Min far han satt i sig sina. Så hon är ju Kara. Men mor hon tänkte på sina bägge pojkar. Och hon smörslade ner dem där. Det var så fint kalas. Så de hade servetter. En del visste ju inte vad de skulle ha den till. Men mor smörslade ner sina bägge druvor i en servett. Och nu ska du höra vad jag säger. Klockan är nu bortåt. Ja, 1:30 eller 2 någonting på natten. Nu kommer de hem. Och då väcker de mig och min bror. Klockan 2 på natten. Och jag ska aldrig glömma mors ögon. Där hon står vid min bädd. Och så räcker hon fram näven med en vindruva. Och så säger hon. Titta ska du se vad du får. Och yrvaket satte jag mig upp i bädden och undrade tillbaka. Vad är det? Och mor svarar. Denna vindruva. Du får den. Gör experimentet. Eller vi kan säga farfar eller morfar eller så är det på ett julkalas. De behöver inte komma hem så sent som 2. De kan komma hem 10:30 eller så. Men väck minst ungen vid den tiden på dygnet. Räck fram näven mina vindruva. Och säg, titta ska du se vad du får. Han kommer också vid yrvaket fråga vad är det? Och du svarar. Denna vindruva. Om du törs, stick sen. Ett eget liv. Och vi har kommit fram till början av.
Alla de var ju väldigt rädda om mig, och jag skulle ju bli ett snällt barn på alla vis. Så jag sattes ut i söndagsskola. Och det var en söndagsskola, så jag fick en lärare här i staden som var sockerbagare. Och jag är alldeles säker på att Alice Tegnér har haft den där för ögonen när hon skrev: en sockerbagare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Han var så innerligt snäll, den här farbrorn. Runt klok, runt huvud, han var som gubben i månen. Och han tyckte så mycket om barn. Och allt var frid och fröjd. Men ändå så trivdes jag inte i den där söndagsskolan. Jag tyckte inte det var roligt. Det var nämligen en stygg gosse i klassen. En sån där individ som ska slåss och boxas. Och särskilt de som är mindre, större vågar de aldrig sig på, de där ger sig lika från tid till tid. Och jag var liten och spänslig, och mig skulle han alltid boxa då. Jag var så bekymrad för den här söndagsskolan, så jag var riktigt ifrån mig hur jag skulle komma därifrån. Och jag talade med mamma om detta då, att jag skulle slippa gå där. Nej, men det var så bra, för man blir så bra i söndagsskolan. Och så är det, årtalet är nu 1912. Så kom den ledefrestan, han som lägger snaran, där du minst förmodar faran. Ja. Och jag hade min femöring, det var kollektpengen. Och jag skulle stega iväg då till söndagsskolan. Och jag tänkte, nej, jag smyger iväg till Donkahalla-skogen. Där hade vi en hydda i ett trä. Och där kan jag nog sitta och räkna ut ungefär när söndagsskolan är slut. Och då går jag hem och det blir frid och fröjd. Och där ser du mig nu på Östermalm. Jag går förbi Nordkvistabacken, är på väg till Donkahalla-skogen. När jag fick höra någonting förskräckligt uppe i luften. Ett oväsen som jag aldrig hade hört förut. Och jag blev chockad också utav det här. Jag tänkte, men är det är nog Gud. Gud som är ute med en stor fågel och samlar in stygga barn som inte går till söndagsskolan. Så jag väntade i vilket ögonblick som helst att en näve skulle skickas ner från den konstiga fågeln och ta mig och kasta in där i magen på den konstiga fågeln. Jag var precis förtvivlad, jag var ifrån mig. Jag la mig ner i ett dik och gömde mig så gott jag kunde tills fågeln hade flygit undan en bit. Så gick jag hem, inte till söndagsskolan och inte till hyddan, utan hem och kröp upp i knät på mamma och grät förtvivlat och talade om att Gud skulle ta mig i en stor som en stor fågel, där skulle jag kastas in. Och jag har inte glömt än idag hur far och mor och din närmaste skrattade åt mig och hånade mig för detta, att jag hade varit så dummer. Det var ju inte Gud, det var ju ingen fågel. Det var den första flygmaskinen som visade sig över Skövde. Det är brytningstid, som jag sa. Jag slapp sen att gå till den söndagsskolan, för nu hade det hänt någonting nytt och märkligt på Östermalm. Till Östermalm hade vid den här tiden på 1910-talet kommit en ny sorts invandrare. Man hade inte hört talas om sådana där förut. De kallar sig för de sista dagarnas helige. Mormoner. Och de här mormonerna, de verkade nu för att få proselyter i det här landet. Och drömmen var ju att de här proselyterna, de skulle fara över till Utah i Amerika.
Och då började det naturligtvis som sig bör med barna. Det skulle bli så att söndagsskolan, där skulle de vinna de första proselyterna. Och då blev det bestämt att jag fick istället börja hos mormonerna och gå i deras söndagsskola. Och de skulle hålla till Murare Bergqvist Svalö. Där skulle vi samlas. Långa Elin bodde i ett rum och Ringel, som blev lite fuller ibland, bodde i ett annat rum. Och där på Svalen, där skulle de osnutna Östermalmspojkar samlas. Och jag var ju så liten så jag kunde inte läsa. Jag fick inga bok, men min bror fick. Här ser du. Här ser du. Sånger för de sista dagars heliges söndagsskolor. Ja, där har jag gått. Kommer du ihåg någon sång i den här ja, boken? Ja, här sitter jag, som jag sa, de osnutna Östermalmspojkar och sjunger. Bland annat, i människor vilka vimlen omkring i syndens natt. Ett bud är sänt från himlen som skänkt en härlig skatt. Ty mormons bok upptäcktes, förbundets bok kom sen. Från sömnen många väcktes och vandra i dess sken. Det satt jag och njöt utav då, att få vara med i denna skara. Men jag bläddrat i den här, det finns en del sånger som nog lever kvar än. Till exempel, livet försvinner i havs som en dröm, år efter år i labort. Tiden försvinner lik brusande ström, hastigt den skyndar så fort. Och du visste vad dessa människor var artiga och snälla. De var de första som fotograferade de första korten på Östermalm. Det är mormonerna som har tagit dem. Och här plockar jag fram ett kort som de lämnade här. In memory of oktober. Det är väl 1912. Titta, såna fina karrar. Det är samlade där till en kongress, de här mormonerna. De kunde konsten, de var psykologer. De kunde konsten att skaffa sig proselyter i söndagsskolan. Vet du på vilket sätt? Jo, de bjöd unga på karameller. Ja, visst. Det vill säga, inte karameller, det fanns inte i barn. Men mormonerna, de bjöd på candysocker. Bitar, oformliga bitar. Och det bjöd, så vi gick flitigt i den där söndagsskolan. Tror jag det. Men vi gick ju inte för att vi längtade efter ordet som gjort den till vattenbäcken, utan den var efter candysockret. Hans namn är utsatt, men jag väljer att kalla honom för Dr. H. Efter det att den fromme mannen, alltså som jag nämnde då, hittas på skolgården en kväll, nersölad och klenig, bars han hem av några gymnasister. Men efter den kvällen fick vår fromme kristendomsledare, med alla sina heliga böcker med guldkors på pärmarna, så fick han inte komma tillbaka till oss i skolan. Han fick inte sprida ut Guds ord mer för oss. Kan man förstå. Men så var det. Hur det gick sen då? Ja, jo, det gick bra för honom. Ty strax efter blev han anställd på Öland i Föra församling som präst. Och nu läser jag precis ordagrant i Västgötakorrespondenten. Efter anmälan av ett flertal personer mot kommunister H. för fylleri och ovärdigt uppförande i tjänsten har domkapitlet nu dömt kommunister H. att under en tid av 6 månader mista sin tjänst. 2 av domkapitlets ledamöter röstade för avsättning. Av handlingarna framgår att kommunister H. redan första natten han tog sin prästgård i besittning var så berusad att familjemedlemmarna i anledning därav måste tillkalla folk för att skydda sig mot honom. Den 17 maj 1924 inkom han till arrendatorn på prästgården, varvid han var starkt berusad och utfor i de grövsta svordomar mot arrendatorn. I juli reste han in till staden, alltså till Borgholm, där han levde om värre. Under detta statsbesök hade han bland annat besökt ett zigenarläger och dansat med zigenarflickorna.
Vid ett par tillfällen hade han utanför prästgården uppträtt mer eller mindre berusad och väckt förargelse med svordomar och anstötligt talsätt. Och den 9 maj hade han efter 3 dagars bortovaro hemkommit i berusat tillstånd, varvid han under svordomar och högst olämpliga uttryck hemförlovat nattvardsbarnen, vilka samlats för undervisning. Samma dags eftermiddag hade han så deltagit i ett dryckeslag, vilket fortgått till långt in på natten med resultat att H blivit fullkomligt överlastad och måste bäras till sitt hem 3 på söndagsmorgon. Artikeln slutar med att nämna om H:s anställning som lärare i Skövde, och så citerat från vilken befattning han dock skildes på grund av fylleri. Ja, så långt Växjöta korrespondentens skildring om min kristendomslärares bravader. Jag har inte tvekat att dra fram den här episoden Hur glömskans natt. Enbart därför att den får vara ett exempel på hur vi äldre många gånger på ett obetänksamt sätt kan förorsaka oreparabla konflikter i barnasjälar. Konflikter som aldrig kan egentligen suddas ut utan att bli bestående livet igenom. Jag minns än idag hur idealen rämnade och föll platt till marken för mig när jag läste denna artikel om min kristendomslärare. Jag som hade suttit med knäppta händer och lyssnat på min fröken och på så sätt byggt upp en idealiserad värld, men som nu visade sig vara en falsk värld. Var inte livet sånt som min fröken hade lärt mig? Ja, men jag måste också säga förstås att den märkliga Gösta Berlings präst, han lärde mig mer om livet än många andra. Trots att han som person föll som en lysande stjärna från min idealhimmel, säger han mig dock en annan sak. Det gäller att kunna skilja, nämligen, det lärde jag mig, på äkta ting och oäkta, på ärlighet och på hyckleri, på sanning och falskhet. Han lärde mig med andra ord att alltid försöka vaska fram guldkornen i tillvaron. Därför blev redan nu små, magra och taniga men uppriktiga klasskamrater oändligt mycket mer änglalika, helgonlika än de falska profeter som är och som en ljudande malm eller klingande symbol som det står i skriften. Även om de bär tjocka böcker med guldkors på. Därför blev också redan vid den här tiden Olavus och Tilda och deras gelikar, de blev för mig de verkliga gudsmänniskorna som mitt i sin fattigdom ändå aldrig glömde orden. Bön med lyfta händer är ej nog. Lantman, när du ber för jordens gröda, bed med handen på din plog, då välsignar bönens kraft din möda. Ja, jag har ibland blivit tillfrågad sig så här. De har frågat mig vad jag då har för en sorts religion eller trosuppfattning som jag nu tillhör och sätter som högst, eller någon viss samfund som jag tillhör. Jag kommer då med en motfråga, ungefär så här. Ja, vad får en person för en sorts religionsuppfattning som gått i söndagsskola hos mormonerna och sedan delgivits 10 Guds bud av en sådan herrens tjänare som den här som jag har läst om här? Ja, det kan man fråga sig. Och han som kom med dessa heliga böcker, men som blev så fyller ibland så de fick bära hemmen. Ja, det här har jag kommit fram till. Människorna får för mig, de får tro på vad de vill, som gör dem goda och ärliga,
och vänliga mot varandra. Ty vad kvittar det inte vad jag är, vad jag kan, vad jag blir, om jag inte är snäller. Det är de gamla som har lärt mig detta. Det är grannas Johannes och Skinkolle och Tilda i Kruskorn som har lärt mig detta. Tilda, hon som förresten hade skaffat sig en liten gresakultinge. Hon började tycka att det var så ensam. Hon var så ensam och hade ingen att ty sig till och så. Och så kom hon på denna fantastiska idé. Tänk om hon hade en liten gres och kunde klia den bakom öra. Oj, oj, oj. Och hon talade med grannas Johannes om det och han sa, det kan jag hjälpa er. Jag ska skaffa en liten, jag vet var ni har en kull. Ja, och så blev det. En dag kommer han hem till Tilda med en glad krabat. Han hade knav på svansen och han hoppade omkring i halmen och han stod trivdes. Och så säger Johannes de underbara orden nu att ja, då hoppas jag att gräsen växer och blir stor och rediner. Varvid Tilda avgav ännu underbarare ord. Nej, men vad kvittar inte det? Det kvittade precis. Bara sen han blir snäller. Jag och vänner, vad kvittar inte vad jag är, vad jag kan, vad jag blir, om jag inte är snäller. Jag måste upprepa det ordet. Och förresten, handen på hjärtat, god vänner, är inte detta någonting som vår Herre själv predikade när han gick omkring här på jorden? Ack ja, vad vi har mycket att lära av honom fortfarande efter 2000 år. Det är därför som jag tycker att min första lärarinna, hon lärde mig så mycket. Hon lärde mig lika mycket som far och mor lärde mig en gång. Som äldre har jag nog många gånger kommit att sitta och fundera på min första fröken. Eller som det heter nu för tiden, känt för henne. Det är ett uttryck som de säger numera. Det var nog inte så lätt för min fröken att ta emot en klass av levnadsglada pojkar. En odifferentierad klass som det heter. Det alltså var ingen uppdelning utan det var en högst blandad skara. Så där sitter den lille snälle men saktelige Kalle som gjorde sin sak grundligt. Han studerade i samma klass hela tiden och han brydde sig lite om solen gick eller jorden axlade sig som Bellman sjunger. Efter sina studier i samma klass år efter år fick han sluta och gå ut i livet trots att han inte kunde bokstäverna. Och där sitter i samma klass en annan ung man. Han heter Johannes i förnamn och Edfält i efternamn. Han är idag en av de odödliga. Han sitter som bekant i Svenska Akademin. De här bägge, de skulle läsa samma kurser. Ja, det skulle de göra förstås tillsammans med ytterligare ett par dussin vetgiriga eller mindre vetgiriga ynglingar. Ja, det var sannerligen inte lätt för min fröken.